Det är en tack. Ja, en mening. Ja, skitbra samlat där. Vi har alla skott på ett ställe. Lite kort skur kanske. Men skitbra, du verkar kontroll över vapnet. Ja, fortsätt ett tag. Ja, fortsätt. Bra, vad tror du? Jag tyckte det gick bra det där, du hade kontroll på elden och du kunde styra den lite grann också. Bra längder på meningen också.